För några veckor sedan så släpptes den här nya boken, Berts desperata dagbok. Många av er har säkert hört talas om honom. Den påhittade karaktären Bert som skriver dagbok om kärlek, skolan och kompisarna Lill-Erik och Åke. Den första dagboken gavs ut redan 1987 och sedan dess så har det kommit över 40 Bert-böcker. Och det har gjorts flera olika filmer om honom. Och nu är han alltså tillbaka. Den här gången är det corona. Bert har precis blivit ihop med sin drömtjej Alva när han nyser och måste sitta i karantän i 2 veckor. Så det kändes ju som en evighet för Bert att komma ur den där karantänen. Och då planerar han och hans kompisar att han ska ta sig ut genom att bygga en dräkt av stövlar. Men nej, ingenting var lyckat direkt. Ja, Lilla Aktuellts bokrecensenter Chanel och Marcus har läst boken. Jag tycker om att läsa om kärlek. Det var bra att det var skriven i en dagbok. För ja, han blir lättare att läsa i dagboksform. Han skriver det som att ingen annan ska läsa det. Det här är nutid. Eftersom man handlar om corona så man kommer in i en själv. Som. Den var lite barnslig och det var inte så mycket som hände. Det är väl ganska direkt på start. Alltså, det är ingen förhandsläsning att man kom in i boken. Den blev lite långtråkig ibland. Och så säger han att slutet även, man får inte veta så mycket om slutet. Jag skulle rekommendera till 8-åringar fram till 12-åringar ungefär. Eftersom det är en ganska lättläst bok och rolig. Jag skulle inte rekommendera boken till folk som gillar lite mer vuxna böcker. Jag ger Berts desperata dagbok 80 av 100. Får 60 av 100 om mig för att jag gillar inte såna typer av böcker.